Bra, kom igen. Håll dig nära stången. Kom igen. Snabbt upp räcket nu. Kom igen. 15 sista. 15 sista nu. Kom igen. Du hinner under 25. Du hinner under 25. Häng i nu. Bra, upp på dräkten, kom igen. Kom igen, in i väggen med den nu bara, kom igen. Så, 15 snabbare, kom igen nu. Kom igen, hoppa över på dräkten, det kan du. Kom igen. Så ja. Vägra släppa det här nu, kom igen. Häng i, häng i, kom igen nu.